Det är inte klokt vad jag missar bra. Men Lotta! Var har du fått tag i den där? Jag gissar det då. Den är stor syster och bror, syster och bror. Och nu är vi ens här i vårt hus. Julen nu kommer upp för alla. Barnen är ring, dansa omkring, dansa omkring. Ja, skjut nu, skjut nu. Här har du börjat. Ja. Tänk att jag fick ett dockskåp i alla fall. Mm. Nej, Bamsa, nu får vi nog gå och lägga oss. Godnatt. Godnatt. Det är konstigt med mig. Jag kan så mycket. Vissla och skaffa julgran. Vad som helst. Ja, jag kan allting faktiskt. Fast det är förstås inte slalom.